Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på med Matteus 24 och kommer fram till vers 27. Det står så här: för som blixten går ut från öster och lyser ända bort i väster, så ska det vara när människosonen kommer. När de gamla förbundets eller gamla testamentets profeter talar om dom över städer, så används just det här bildspråket om blixtar. Alltså det är ingenting som sker i det fördolda, utan stora saker kommer att hända. Han kommer för att döma Jerusalem, och alla kommer att veta att det är Guds dom över Jerusalem. Josefus, alltså en annan historiker här, citerar general Titus. Så när han erövrade Jerusalem så säger han så här: detta är helt klart deras Guds dom över dem. Så att Titus uttryckte det väldigt tydligt och klart. Han såg att det här måste vara något övernaturligt. Och sen i vers 8 så står det så här: där liket ligger, där samlas gamarna. Och det här handlar alltså om plundringen av Jerusalem. För att i samband med Jerusalems förstörelse så var det ju en våldsam plundring som pågick här. Tack så mycket.